Hejs allihopa! Ja, nu är det äntligen en roligare video. Efter alla dystra och ledsamma videos. Jag har hittat en godisprenumerationstjänst på nätet såklart. Som heter Snackpilot. Och då har de tre sådana här godislådor man kan välja mellan. Country Box som är en jorden runt låda för godis från hela världen. En Japan Box och en USA Box. Och det är sig självt. En Japan Box som får en godis som kommer från Godis Snacks Alexk som kommer från USA. Eller från Japan menar jag, från Japan. Och USA Godis Alexk som kommer från USA. Och de har olika sådana. Kan sända upp sig på 12 månader, 6 månader, 3 månader eller månatlig. Och det är gratis leverans till Sverige. Så jag betalar ingen leverans för den här överhuvudtaget utan jag betalar bara för själva lådan. Och första lådan har de ett erbjudande. Och tyvärr så är det euro för det här till ett svenskt företag utan de måste man betala direkt från bankkortet. Liksom det dras direkt från bankkortet. Så man ser till man har pengar. Första lådan 12 månader för 1912 euro. 6 månader lådan 1992 euro. 3 månader om man vill ta 3 månader så är det 20,72 monatlig 26,90 euro. Och efter första lådan så är 12 månader kostar 23,90 euro. 6 månader 24,90 euro och 3 månader 25,90 euro så runt det blir ju 300 för efter första lådan för båda eller för alla tre. Och något lär kosta 26,90 alltid. Och jag tycker det är så intressant därför att godisbudet i Sverige kan verka lite sådär halvdant och jag älskar att testa på nya godissorter. Och det är inte alltid att ta in det i butiken eller som finns och sådär. Så då älskar jag att det finns sådana här promotionsboxar som man kan pausa när man vill, säga upp när man vill och sådär. Så att jag älskar det här. Det här är mitt absolut största intresse. Och lådas ut så här. Väldigt gullig låda tycker jag. Och innehållet i denna låda var ingen första låda som jag har fått. Som jag har beställt. Eller det är sådana här M&M's cookie dough. Såna här som jag vet finns men jag har inte provat dem just för att de är så svindyra. En Fanta med, jag tror det här är grapefruit. Det blir väldigt intressant att göra i alla fall. Såna här Snickers Pods. Det har jag aldrig prövat. Inte vad jag kommer ihåg i alla fall. Det har jag provat, tror jag provat någon gång. Men bonbons gillar jag just. Jag tror inte jag provar någon crispy. En sån här dill pickle. Den kommer jag ge bort, därför jag gillar inte gurka. Så det här, sådär. Kinder Tronky. Eller hur man uttalar det. Det sista M&M's cookie dough. Fast som då var sådana här kulor. Eller hur kan jag säga det. Och jag tänkte bara fråga ska vilken då för det priset ungefär jag 300 kommer jag betala nu
Och liksom man får ju väldigt väl utvalda produkter. Och man vet ju att om man köper eller väljer att ta jorden runt slash country-lådan, så vet man ju aldrig vad man får. Från vilket land man får, liksom. Jag tror det här var allt från hela världen, alltså efter första lådan. Men jag tror efter första lådan så blir det, jag från Polen, kan bli från Tyskland, kan bli från Italien, kan bli från vart som helst, förutom då USA och Japan. Och jag älskar att säga sådana här prevention-tjänsterna, för de är så lätta liksom så att göra med. Och jag vill säga upp eller pausa när man vill, och det är så, det här kan bli så spännande att pröva eller köra. Det som Solowski gillar att your monopoly adventure starts now. Alltså det må, din övertydliga månad startar nu. Och liksom perfekt så här. Ja. Statement. Eller vad man kan säga. Så det kan bli väldigt intressant att pröva allting. Det kommer att ta väldigt lång tid, alltså äta upp allt det här, men fy fan vad jag ska sånt här. Det här är, jag har alltid varit intresserad av testa nya godisar, kex, teknik. Det har alltid varit mitt största intresse. Och nu när jag ändå har fått bukt för att hon gör hur mycket god jag äter på helgerna, alltså fredag och lördag, då blir det här extra gott, gott, gott. Så om ni vill pröva på den här tjänsten, så snackpilot.se eller snackpilot.com, så blir det liksom direkt vad heter omdirigerad till den svenska sidan. Vi får se om det här är något för er. För jag tänker bara, det här är så jävla roligt. Alltså jag kunde inte bara vänta med att hämta ut den. Det är så, om man har godis och kex och kakor och sånt sin starta intresse, så är den här lådan den perfekta lådan. Jag var så glad att jag upptäckte den. Så jag hoppas ni gillar den här videon. Syns vi, hörs vi i nästa video. Älskar er.